Skitkul. Jag tror jag kört den typ, jag körde den typ början när jag laddade ner DLC:n. Ja. Finns det några 3 miljoners plan eller? Snälla barna. Ah. Det finns 2 3 miljoners plan. Ja, och det är 30 miljoner, inte 3 miljoner. Ah fuck. Hoppa in helikoptern, håll på din arpa. Jag kommer om cirka 2 sekunder. Jag hade spånat den. Jag sitter och kollar på dig. Du är utanför banan. Snyggt flugat. Nej, men jävla raketen. Jävla tur han hade. Hallå, du, jag sitter och tittar så här, vet du, på den här, när man sitter kan spåna, vet du. Ja. Jag sitter och tittar på dig hela tiden. Och ser hur du typ överlever skit länge och så helt plötsligt är du borta, för jag ser din rök. Ja. Men ja, det var så jävligt. Fan vad tur han hade, den här sköten med raketen. Shit. Fan, jag lyckas aldrig fick en raket. Vad har jag gjort? Fast jag har ju målsökande. Målsökande är sjukt. Fast det är, jag, det är svårt. Det är svårt med målsökande också faktiskt. När de har den där flare-grejen, vet du. Ja. Är inte han utanför banan uppe i höger? Oh. Han var där. Ska vi göra så? Perfekt. Kan jag skada dig här? Vad gör du? Ingenting. Ingenting. Jag ska skjuta sönderna. Jävla as. Vadå as? Och där sprängs vi direkt. Är du redo nu? Ska jag hoppa upp någon? Nej, hoppa inte upp, jag behöver två. Hoppa ut. Vänta, nu hoppar jag ut. Så jag hoppar med och du kraschar plan som är dyra. Nej, men jag dödade en annan stridsvagn som var ännu dyrare. Men det är väl skitsamma. Pengar som pengar. Jag sitter i ett hus. Med tak. Jag är bakom dig. Nej! Det fick du. Det där är payback. Erkände inte du fick XP från slutet. Ja, just det. Nu är vi kvitt ifrån att du sprängde mig förut i 1000 betar typ. Ja, det fick. Jag fattar inte vad du gjorde. Jag stod och håller på och knivar dig och du bara sköt. Spränger mig små bitar. Du dog igen. Ja, jag fick nästan. Alltså, varför gör du som mig för? Då slutar härma mig. Ja, men jag tänkte C4 en helikopter i luften så här, och sen missa. Lite, du träffade. Nej, pajas. Vad? Jag är... Jävla folk det finns i världen. Jag är... Pajas! Märkte inte du att jag sköp på det? Jo. Oh, där måste... Får jag testa en grej bara?
Jag vill se om man kan kunna döda med den här. Ja, man kan döda. Jag vill se. Gå vidare. Fot vidare. Ja, men din jävel. Nu jävlar, nu blir jag lagt på det. Nej, jag sänkt. Ja, jag vet det. Jag dör den. Kanske. Ja, men vad fan, jag missar. Jag kommer dö över. Jag hoppas inte han är tjurig på mig. Det här är han säker. Oj, det är en tank här. Fuckings! Nej, men det är samma snubbe. Jag kommer snart. Där. Va? Jag vet inte. Va fan? Jag dog. Ja, men då är det väl Cecilia då? Eller så tryckte du, ni han tar ju tillräckligt. Är du klar, klar? Ja, vad fan, jag köpte bar. Den där tanken. Alltså det är så jävla typiskt, varenda jävla gång att jag sätter ett C4 så dör jag. Va? Jag skadar tanken skitmycket. Ja, men det är så jäkla typiskt. Det slår aldrig fel. Good luck you. Jaha. Då är jag. Jag håller på att dö här. Nej, jag alltså har ett fallskärmen. Man dör på 2 skott. Ja, det är hardcore. Ja, men alltså det här var ju fan typ sämsta vapnet i spelet. Sätt C4. Ja, så landade jag rakt framför han också. Mm, självklart jag landade rakt framför han. Pansarvagnen. Mm. Då tror jag. Jag blev också sprängd. När pansarvagnen stod där, det var mitt fel. Det är som succéda. Ja, men så spränger den mig. Du dör inte ens kille. Fick jag tanken? Alltså du är idiot. Ja, men fick jag tanken för det? Ja, nej, du dör inte honom. Nej, men jag fick tanken. Nej, jag fick inte tanken än. Du skämtar. Tanken överlever smällen. Jag blir skjuten. Ska du se IFK imorgon eller? Får se.
Kunde du tagit den typ en sekund tidigare eller? Ja, men jag dödade han exakt när han dödade dig. Jävla svin, erkör att du väntar med att han ska döda mig. Nej, jag ska inte säga något. Bara lite kanske. Men så står jag vet vad kan dö någon gång eller? Du och jag försvarar den här basen tycker jag. Hugga tjaka, hugga tjaka. Du och jag, du drog va? Du är inte här ens. Du är död. Det är därför vi... Alltså jag fattar inte, de har värsta precisionen på det här. De missar aldrig. Så missar jag typ 70% Ja, jag vet, jag har skjutit. Det är någon här. Och jag är själv här. Jag vet ju fan vad det är. Så dör jag igen! Så var det någon som snodde stridsvagnen av. Finns det en heli i stället eller? Nej, det gjorde det inte. Ja, oh, det hade tagit död på mig också om det var så. Ja. Men du fick mig aldrig, ja. Nej, det var... Ja, för det var inte du som dödade mig. Nej, det var den andra snubben som du dödade precis efter. Det var det var lite roligt för du spränger precis när jag blir dödad. Det är någon här. Det är någon här. Är det två här? Ja, då är det den som håller på att förstöra för oss. Vart är den? Där är den. Han är precis typ där. Jag såg den. Jag hann inte! Jag vill ju suicida samtidigt, jag sprängde den. Men fuck off! Jag är inte kvar tanken. Men det var ju någon där. Men käften Möre, jag har problem så det räcker. Ja, jag orkar inte ens. Vadå? Har du problem med mig eller? Ja, det har jag alltid. Åh, Hjälp. Det där såg du inte va? Nej. Du såg det. Så fixar det sen. Hoppa in i min helikopter sen. När du väl dör. Om cirka 5 sekunder. Är tanken kvar eller? Ja. Vart är den då? Ja men hitta det brukar vara. Jag missade han. Kanske är bra att köra in ett flygplan som kostar flera miljoner. Äntligen fick jag någon jävla aset. Ja, men han kommer tillbaka om 5 sekunder, Dave. Det är han säkert. Ja, och 1 miljon på att han kommer dö.